Beskrivs historien nu när Disney-filmen Skönheten och odjuret sätts upp av Göteborgsoperan. Det är nämligen första gången det blir en Disney-musikal live i Sverige. Mm. Vi ska väl... Så ser det ut i sminket nu, ja, och vi ska få träffa artisterna och höra artisterna längre fram. Det här är alltså nere i TV4 sminklår som odjuret skapas av maskören Lars. Skönheten har vi inte fått se. Nej, vi har ännu inte fått se skönheten. Rysligt spännande. Men odjuret var mycket snyggare när jag träffade honom vid 20:06 i morse. Nu börjar faktiskt se förskräcklig ut. Vi ska få hit honom till frukostbordet. Vi ska få höra sång från musikalen. Och dessutom så ska han demaskeras också. Trots detta arbete bakom masken. Nu har vi inget odjur men en skidåkare i studion här. Och det är Oskar.